Let's be ball jump again. Det är riktigt tajt mellan Tim och Fille där. Tim är riktigt trängd. Fille har tagit ledningen. Tim jagar på. Vi har Wilhelm Melin här på en tredje plats. Ganska tajt in på Fille just nu. Det är Wilhelm Melin som kanske från sista kurva har ledningen nu när de går upp in på sista raken här. Tim jagar på. Det är nära, men det är Wilhelm Melin som har stått i mål inför Tim och Wilhelm Melin och brukar på matchen.